Hejsan allihopa, det här är den nya planeten. Vi ska check it out, eller kolla på det. Så här. Såg ni det där? Du ser vattnet här uppe på samma. Yoshi kan äta som den där. Jag skulle äta vad som helst ju. Ja, exakt. Trodde inte. Jag kan bränna dem också. För jag har lilla stjärnan som är så varm så att jag kan bränna allting. Stjärnan är så himla varm så jag kan bränna dem. Ja. Alla vet om stjärnor. Som finns i hela världen. Nej, inte de som är 1 år. De vet inte om stjärnor alls. Alla vet om stjärnor. Till och med bebisar gör det. Nej, de vet inte vad stjärnor är. Är det här verkligen rätt väg till soppa? Nej, ser du? Det här är faktiskt inte alls överhuvudtaget. Det är överhuvudtaget. Jo, det är faktiskt. Men du lyder inte mig för att jag har glassen. Jag tror en glass. En glass? Jag har en glass. Av dig? Du kan få en Piggelin om du har tur. Nej, tror jag. Jag har en grön glass. Du får ingen Time i alla fall, eller Magnum? Magnum eller Dime. Det beror jag själv. Du får aldrig den här pengen. Den är till Lumas som är ensam. Du tog den. Luma som är ensam. Jag som behöver pengar. Du kommer ändå inte få det. Fattar du det? Vad är det jag gör med mitt liv så Yoshi? Jag käkar ju upp vad som helst. Speciellt Thomas, det är han som gillar mat. Eller Thomas, han som gillar mat. Thomas är hans favoritmat. Jag fick favorit. Han älskar så mycket. Åh, Dona! Här är det. Vänta! Så stilla! Ja, nu fick jag det. Yay, nu fick jag one-upet. Men jag tänker inte äta dig! Nej, Yoshi! Du kommer aldrig få one-upet! Fattar du det? Aldrig one-upet! Som jag har! Du kommer aldrig få. Attackerat bakifrån. Men vad är jag nu då? Är jag inte med? Det var dåligt. Där är jag! Yes! Stjärnan äger! Stjärnan äger! Stjärnan äger! Stjärnan som jag äger! Men du kommer aldrig få den här one-upet. Okej, jag tror jag får det. Jag tänkte att jag ska få ta stjärnan. Du fick det! Du fick one-upet! So happy. So happy. So happy, Yoshi. Glad, Yoshi. Glad. Jag har telefonen. Jag kan ringa honom. Fråga om vi kan leka idag. Inte just nu, va? Jo. Nej. Vi gör. Kan de kolla på när vi spelar? Ja! Say, don't make a person. Nej! Dumma! Du är så dum! Yes! I mean, best friend was me both. You're hatching alien eggs now? What? Yoshi är ingen alien. Han är dinosaurie och ingen alien, det är dummis. Ja. Han är ingen i. Jag ska hoppa på dig nu. Nej, jag kan bränna honom istället. Buff! Superbuff! Du är så dum! Men jag vill slå dig! Okej, vill du ha en Starbit? Han kommer ensam ut från mig istället. Jag ger han nu. Det var den enda Starbit som du fick. För han var så dum. Han kunde få mer. Jag tror vi går tillbaka. Jag tror jag tar det med andra Yoshi-staren lite senare. Jag inte nu. Vi måste ringa Luman! Jag kan inte det. Jag är ledsen, men jag kan inte det. Frågan är, vilken ska vi ta idag? Eller vänta. 300. Spin the Galaxy. Jag är inte så säker. Kör i nästa avsnitt i Super Mario Galaxy 2 så ska vi börja med Spin the Galaxy.
Och vi ses nästa avsnitt antar jag.